Det är så att det är någon som har några frågor gällande egentligen vad som helst eller någonting som ni vill ta upp. Nu har jag varit, gick jag ju hem sjuk igår så att jag har inte kollat min mail. Men ni får gärna skriva till mig eller säga till om det är någonting som ni vill ta upp. Innan vi äter upp resten av lektionen med att gå igenom eller fortsätta på vårt orderhantering. Ja, Emil undrar, hur ska jag lösa den uppgiften om jag vill eliminera strängberoende, det som jag nyss skrev? Och om vi går tillbaka till den då kan vi titta på, vi har ett gäng med strängar här som är beroende, varje gång jag klickar på dem så ser jag ju liksom att mellan den här punkten och den där punkten så finns det ju, det är ju samma sträng, och de där sakerna har ju en tendens att leda till fel i mina applikationer. Och de vanligaste felen det är om jag har någonstans i ett HTML-dokument som kanske också, alltså en någon form av HTML-template kanske då. Där HTML-kod editeras till exempel av en designer och ska kopplas ihop med min backend-kod i PHP. Så är det rätt vanligt att det blir något litet S på något ord. Products istället för product eller någonting sånt där, eller vi använder stort P och det ska vara litet P i början av ordet eller så vidare. Så i det här fallet så hade jag, nu är det liksom inom samma fil här, så då ser jag inte lika allvarligt på det. Men det känns ju dumt att skriva samma text här, och har jag någonstans liksom skrivit fel så kommer inte applikationen fungera längre. Och eventuellt, och det som jag ska akta mig för särskilt, det är om jag gör på ett sånt sätt så att som den här felet som jag introducerade nu, det kommer inte uppdagas förrän jag får för mig att testa just med olika webbläsare. Det kommer inte hända någonting där förrän jag testar med två olika webbläsare. Ja, eventuellt får jag att den platsen inte finns förresten. Och det är väldigt vanligt att applikationen fungerar inte som den ska, men den kraschar inte. Då är det bättre tycker jag då att vi skriver applikationen så att den kraschar när det är någonting som är fel. För att då får vi feedbacken som behövs för att rätta den. Om det här nu som all vår kod är en del av en klass istället, så skriver jag en private static variabel som innehåller den koden då som låt säga session location. Den innehåller den här. Sedan på alla platser där det är session location, kommer jag att byta det där uppe också. Så byter jag ut det mot self dollar session location. Konst är i stort sett likadant som private static, men är publikt. Så det är ju en konstant som jag vill ha, men jag vill inte att konstanten ska vara synlig, publikt synlig utanför klassen. För jag vill med hjälp av det här då, bara för att tydliggöra att det måste finnas in i en klass här nu. Så vill jag tydliggöra att det får bara användas här. Genom att jag skriver private där. Om jag då försöker använda den någonstans utifrån, så ser ju den programmeraren att
Okej, han har skrivit private där. Varför har han skrivit det? Är det en bra grej att ändra det här? Ska jag skriva en accessmetod? Och antagligen är det så att vi ska skriva en accessmetod. För det är så vi gör i våra vyer, va? Vi ber att få tag på produkten ifrån vyn istället. För att få tag på precis det som användaren har skrivit. Get eller post eller någon cookie någonstans. Om man nu har en, låt säga att vi har någon form av allt det här måste ju ligga i en funktion också i den här klassen, om den nu ska fortfarande vara giltig POP-kod vi skriver. Klassen slutar. Där kan vi nästan leva med det. Vi kan ju skriva konstanter också då. Men eftersom konstanten är publik så använder jag bara det till saker som ska vara publikt synligt utifrån. Så eventuellt kanske felkoder skulle jag kunna tänka mig att man behöver få reda på utifrån. Om vi nu har en funktion som public function get error code. Att säga att det kan gå fel någonstans i programmet. Har man fått ett fel genererat så kan man få en felkod ut med hjälp av den här funktionen. Då skulle jag kunna tänka mig att man returnerar en konstant här istället. För att någon annan sen ska kunna översätta den konstanten till någonting som är läsbart. Eller som betyder något. Så se. Yes. Jag har inte fått några fler frågor. Vad är skillnaden på this self eller är det bara det så this är det? Self betyder den egna klassen och this betyder det egna objektet av klassen. Så self, det är, jag skulle kunna skriva så här istället. Klassens namn där. Så saker som är statiska sitter ju på klassen. Jag kallar det för klassobjektet kan man väl säga. Och det kan man komma åt med self. Yes. Hur försiktig ska man vara med konstanter? För jag vet att jag har lite problem med mina meddelanden. När det är så här, du har lagats in och sånt. Kontrollen anropar ju min modell. Och modellen returnar tillbaka meddelandet. Som sen skickas till byn. Ja. Ja, då får jag frågan hur försiktig ska man vara med konstanter, och så får vi ett exempel där kontrollen ber om någonting från modellen, får ett konstant värde tillbaka som skickas till vyn sen för att skrivas ut där någonstans. Och då antar jag att det är modellen som har en konstant. Eller hur? Nej, frågan om jag ska ha det, för just nu bara returnerar det. Ja, du kan låta modellen ha konstanter. Och konstanten skulle kunna, till exempel, om det är felmeddelanden, i det här fallet login-felmeddelanden, så vill vi skilja på, är det användarnamnet som inte finns eller är det lösenordet som är fel, till exempel. Om vi vill kunna skilja på de två sakerna då. Så skulle kontrollen kunna fråga modellen, vad det var det för fel? Få tillbaka då ett värde som är någon av de här två konstanterna. Skicka det värdet till vyn. Eftersom vyn får ha en relation till modellen så kan vyn sen ha en switchsats där vi kollar om det nu var användarnamnet som inte fanns. Då skrev jag ut ett felmeddelande där. Skapar jag HTML-kod för det felmeddelandet.
annars så skulle jag kunna skapa HTML-kod för det andra felmeddelandet. Så det tycker jag är helt okej. Ja. Fler frågor? Då tänkte jag börja kolla på det här. Och som vi ser, alltså det börjar bli en mess liksom. Även om vi har rätt bra koll på det här fallet, att pilarna går åt rätt håll, så börjar man titta på koden. I stort så ser vi att okej, men det börjar bli en hel del klasser. Och det börjar bli svårt att kunna förstå alltihopa i detalj. Och jag kan inte säga att jag kommer ihåg precis alla lösningar vi har gjort längre. Så någonstans när en applikation växer så måste vi släppa taget. Jag kan inte förstå allting på en gång. Jag kan inte ha all den här koden i huvudet. Det betyder att vi måste skriva koden på ett sånt sätt så att den är läsbar. Så att jag kan förstå den i efterhand. Det vill säga det ni arbetar med i version 2, va? Det andra, vi måste kunna komma ihåg hur vi ska kunna testa saker i efterhand. För jag kommer inte ens kunna komma ihåg alla kraven. Tänk där att ni skriver en applikation som är lite större än vår shop. Kanske ett operativsystem. Låt säga Windows. Hur ska vi veta alla krav som finns där? Som i stort sett betyder hur alla som använder Windows använder det systemet. Deras krav ska uppfyllas. Alla program som använder API i Windows ska kunna liksom stödjas. Och vi ser att det är problematiskt, för det finns otroligt mycket program som har buggar i sig som är mot Windows. Och Windows i sig har buggar i sig. Och varje gång de släpper en ny version så måste de buggfixa den. Och det gör vi ända tills vi släpper nästa version. Eller hur? Så det är ett problem, men vi måste veta hur vi ska kunna testa programmet. Och för att vi ska kunna veta hur vi ska testa programmet så måste vi ha någon form av testdokumentation så vi inte glömmer bort ett test. För nu, när det var så länge sedan vi satt med den här applikationen, så är det ju inte säkert att jag längre... det här var det vi höll på med. Det här testet med två stycken bananer och vi ska räkna ut priset, det kanske jag kommer ihåg, men att jag ska ta bort alla produkter. Jag ska köpa en av varje, sen ska jag plocka bort den ena och så ska jag kolla att det fortfarande är rätt meddelande. Det börjar bli ganska många saker och regressionstesta här nu. Det är ytterligare en bit då. Så de här typen av code review som ni gör nu i laboration 2 är viktig för att vi ska kunna förstå och läsa koden i efterhand, för att vi kommer glömma bort den. Testfallen är viktiga för att vi överhuvudtaget ska kunna förstå vad applikationen gör och regressionstesta och veta att, och känna trygghet i att den förändring jag har gjort nu att applikationen fortfarande fungerar efter den förändringen. Och sen det ytterligare då, som är laboration 3, som handlar om model view controller, alltså arkitekturen ska hjälpa oss att inte behöva känna till allting. Vi ska kunna hitta ändå. Och en stor del av det är, nu är det inte säkert att den här är rätt, för jag bara satt och skrev ihop den. Och ni ser att jag använder den här Jumle-historien. Det var någon som, gud, varför använder han det? Tyckte jag såg. Och anledningen till att jag använder det här är att det är rätt trevligt att kunna skapa länkar direkt från kod. Om man analyserar kod så kan man bara skapa en länk liksom, så får man ett diagram genererat. Och i det här fallet så har jag valt att färga alla vyer gröna till exempel för att göra det tydligt. Är det någon vy då som har en relation är det någon modell kanske som har en generation en relation till en vy, så borde det vara ett fel enligt vår model view controller. Men de här beroendena, pilarna som ni ser här, verkar gå hyfsat neråt i alla fall. Och i ytterkanterna så finns både de här protokollen och så finns modellklasserna. Och modellklasserna verkar i sig inte ha några relationer tillbaka till vyer eller tillbaka till controllers. Så vi verkar vara hyfsat säkra på att vår arkitektur fortfarande håller ihop.
Vi kan se att den här application-klassen här, ja, det händer mycket skit där i. Eller hur? Och den verkar ha jättemycket beroenden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stycken beroenden. Så skit händer där inne. Så bara genom att titta på den här bilden kan jag förstå att den klassen kommer att vara lite jobbig för oss att förstå. Anledningen till det är ju att, och nu har jag inte skrivit ut vilka som skapar vilka och sånt där, men det är att där initierar jag hela applikationen. Så den har flera ansvarsområden. Både att skapa upp objekt och sätta samman dem. Kommer ni ihåg vad jag kallade det? Ja, dependency injection gör den. Men det här är vem som bygger objekten. Jimmy har redan skrivit det här. Jimmy säger factory pattern. Så just nu i konstruktorn i application och även lite nere i koden, vi ska ta och titta på det, så har vi lite, eller ganska mycket sån här new, där vi liksom skapar objekt och så sätter vi samman dem och ser till att rätt objekt hamnar i rätt konstruktor så att vi, det objektet är ihopbundet med rätt objekt och så vidare. Hela det här att bygga ihop objekten gör vi där inne samtidigt som vi också hanterar det här flödet. Att okej, okay, om jag nu är i och köper produkter så har jag ett flöde. Om jag nu har färdigställt en kundkorg och vill nu färdigställa och göra min order, det som inte riktigt skrev färdigt, om ni kommer ihåg det, så har jag en annan controller här. Så jag har båda de ansvarsområdena i den här. Ja. Finns det någon typ tumregel när man vill använda en factory pattern istället för dependency injection? Finns det någon tumregel, får jag frågan, om när man vill använda factory pattern istället för dependency injection? Och då, samma typ av liksom beroende. Ja, och då är det så här att du använder factory pattern för att koppla ihop objekten också. Så att factory pattern och dependency injection går ihop. Det är bara att om vi nu skulle kolla i vår application. Nu ska säga där. Om du tittar i konstruktorn där. Den här koden hade i stort sett kunnat ske i en factory istället. Eventuellt. Eller att en factory, att jag hade fått min application utifrån en factory. Yes. Jag tycker själv inte att den här koden är så farlig än så länge. Så. Vi kan ta och titta lite, bara liksom, om vi nu ska dyka ner till där vi var sist. Och förstå tillräckligt mycket av koden för att komma tillbaka till där vi var sist då. Så brukar jag börja i index, för det är där liksom det startar upp applikationen. Och så säger jag att okej, okay, jag har en application. Och så gör jag någon do application. Jag får ut HTML-kod. Jag skickar den HTML-koden och till en page view. Och där så lägger jag in lite. Liksom. Tydligen så står det products där. Det kanske inte heller så jättebra, men eftersom vi kommer vilja få ut en order där, då vi kanske inte vill att det ska stå products över. Men det får vi fixa. Går vi in i application så ser vi att aha, vi har en stor konstruktor där vi kopplar ihop massa olika saker. I do application så har jag två stycken huvuddelar och den här metoden börjar bli ganska lång. Så redan nu så eventuellt så ser vi att den här är ju en del och den där är en del. Och det kanske hade varit bra att trycka ut de här i separata privata funktioner. För att verkligen skilja på de här två fallen. Den här är ju när användaren då vill skapa en order utifrån en redan skapad kundkorg. Och vi har, det här var ju en regel där, att vi kan bara skapa order ifall vi har prylar i vår kundkorg. Va? Och det kanske ni kommer ihåg när vi testade den här. Så den där länken här nere, gå till kassan. Den finns ju inte ens när vi inte har några prylar i vår kundkorg. Det finns ingen anledning att gå till kassan då. Så en möjlig refactoring för att göra den här koden lättare att förstå hade varit att klippa ut den här koden. This do order handling. Skapa en privat funktion som heter det. Private function do order. Oj, nu klippte jag för mycket kod där. Det är någon som ser det också. Den där måste jag
Den måste finnas kvar där uppe. Om nu vi skapar en order och vi har prylar där så att vi giltigt kan skapa en order. Då kan jag anropa do order handling. Den har en sån för mycket. Vi skapar vår order view och så vidare. Och så vill vi nog ha det så att de parenteserna kommer rätt. Och den andra delen här då, köpa produkter, skulle jag också kunna lägga igen. Nu tycker jag väl att den egentligen inte innehåller så otroligt mycket kod. Det som gör den lite jobbig att titta på, det är den här biten, den här factory-koden. Där jag dependency-injectar en product list controller med en massa objekt som den behöver. Så en tanke det är att jag flyttar upp den där jag har annan sån där kod som kopplar ihop saker och ting. Och sen, okej, då får jag hålla reda på min product list controller i en privat variabel. Och ni ser där uppe att jag har min to do, att jag borde dokumentera de här sakerna. Så får jag se till att använda den istället då för den lokala variabeln product list controller. Så sparar jag det. Nu upplever i alla fall jag då att ja, men de här sakerna kanske inte är så otroligt svårt att förstå längre. Den här funktionen har vi liksom korrigerat lite grann nu. Håller ni med? Inte förrän du har testat det, säg. Ja, vi går till kassan då och där har vi fortfarande våra felmeddelande. Äppeltestet. Någon som är sugen på det? Ja, vår do order handling funkar tydligen inte ännu. Vi såg felmeddelanden där. Och ni som var alerta förra gången vi höll på med det här såg att ja, där så hade jag bara skrivit lite kod innan och hittat på funktioner och grejer. Så det är inte så konstigt att det kraschar där. De här delarna här skulle jag också kunna flytta upp till konstruktorn här för att samla alltihopa som så att säga alla objekt som den här klassen använder. Skulle det kunna finnas någon anledning att inte göra det i det här fallet? Eller någon anledning till att ha kvar den här product list controller skapandet och ha den i den här if-satsen där jag nyss flyttade ut den ifrån? Eller i nu ska jag säga här. Där nere ska jag, i älskrenen där den fanns nyss. Vad kan det finnas för vad kan det finnas för anledningar till att ha kvar den i if-satserna? Längre kod är svårare att läsa. Är det inga prestanda junkies här? Skapar du alltid den med du använder. Precis, jag skapar den alltid men jag använder den inte alltid. Och det är ganska ofta, ganska vanligt egentligen att lättläst kod går lite stick i stäv med prestanda. Så ett sätt att motivera svårläst kod skulle kunna vara att nej, men jag gör det här för att jag vill ha bättre prestanda. Jag vill bara skapa de här objekten när de verkligen behövs. Men det kanske är viktigare att det är lättläst i vissa fall. Och det kanske är beroende på vilken programmerare. Vissa klarar inte av det här med att ja, men jag skapar den i onödan. För tänk vad som händer inne i den där konstruktorn och vad är det som händer där? Jo, massa kod. Och vi kanske hämtar ut produkter ur databasen och sånt där. Jimmy Börjesson frågar, finns det någon poäng med att minimera POP som man gör med JS? Och då antar jag att du menar att man kör någon sån här obfuscator som minimerar texten liksom, och tar bort alla white spaces och så vidare. Um,
Jag har inte sett det. Jag skulle kunna tänka på om man kan få pyttesmå prestandavinster av det där, ja. Det skulle jag nog kunna tänka mig. Alltså, jag tror att det är mer besvär än vad det är, än vad det ger. Prestanda. Okej. Nu, för att förstå vad vi behöver förstå för att kunna fortsätta koda nu, så är det egentligen den här grejen. Det är att, okej, CartViewn håller tydligen reda på ifall jag har klickat på den där knappen, om jag vill göra en order. Och jag har fortfarande regeln att karten måste innehålla minst ett item. Det vill säga, jag kan bara klicka på den knappen om jag nu har prylar där. Så kopiera den här länken och plocka bort saker ur min varukorg. Klistra in den länken, så ska jag inte komma till det där användningsfallet alls, va? Och vi kan kolla här inne då, do order handling, hur verkar den fungera? Ja, jag skapar någon order view som jag skjuter in dem med dependency injection i order products kontrollern. Och sen frågar jag order viewn om, för tydligen så har jag två olika delsteg i mitt hantera en order, va? Den ena är ordern totalt färdig? I så fall ska jag visa ett kvitto. Annars så håller jag fortfarande på att skapa ordern. Kollar jag den här order view så ser vi att okej, vi har skapat någon form av funktionsprototyp här som returnerar falskt. Det vill säga att vi är inte intresserade av att skriva koden för att visa det här kvittot än, eftersom vi inte kan skapa ordrar än. Så att jag väljer att köra det först. Tittar jag order products så har jag visst en metod som heter create order, men allting i den är påhittat. Så just nu behöver inte jag läsa product list view för att förstå vad jag ska göra. Utan jag arbetade mig ner, uppifrån och ner till ungefär där vi höll på att arbeta sist. Och konstigt nog så är det också där felmeddelandena kommer då. Vi kan säga att första felmeddelandet säger då att i order product så finns det ingen medlemsvariabel som heter view. Nej, för jag har inte skapat den. Ja, vad är det för något då? Jo, den kommer faktiskt utifrån. Ni som var snabbare såg att tydligen så skjuter jag in den från application redan. Jag skapar den där ute och skjuter in där i konstruktorn, så det kommer en sån. Jag tycker order view var nästan bättre namn. Och då kanske den där borde heta order view också. Varför inte dokumentera den när jag ändå håller på? Så om den har adress, vad betyder det då? Jo, att någonstans när vi skulle skapa en order så skulle vi fylla i en adress. Och har man adress och klickar att nu vill jag att du ska skicka den här prylen till mig, då ska saker och ting hända här. Annars så ska jag skapa HTML utifrån det här och då ska jag få med en cart view. Så tydligen den här cart viewn behöver också finnas. Den behöver vi dependency injecta. För den behövs för att vi ska kunna visa upp den där då. Så. Där någonting. Och vad behöver vi mer? Order view ska ha en metod som heter get address form, en metod som heter get complete order button, has address
ska den också ha då. Och ja, det är någon form av order också. Vi ska ha ett objekt som heter då. Och det är ganska jobbigt att hålla reda på alla de här grejerna i den här koden. Och jag kommer kanske inte ihåg precis vad det var jag tänkte tidigare. Men jag har alltid de här. Jag kan alltid köra koden och se vad felmeddelandet säger. Så säger den att order products konstruktorn måste få en cart view nu. Ja, okej, då är det som är min nästa grej att göra. Så i stort sett så kan jag fortfarande vara produktiv trots att jag inte har sovit så bra i natt. Trots att jag är sjuk. Trots att jag är trött och inte kommer ihåg saker så kan jag vara någorlunda produktiv i alla fall. Kanske inte riktigt som i mitt vanliga jag. Ja, i application så har vi en cart view. Så det var den bad om. Så vi skickar in den. Som parameter 2. Vi går vidare. Vi tar nästa felmeddelande. Jag fick view. Ja, cart heter den bara. OrderView ska ha en metod som heter hasAddress. Skapar en sån. Public function hasAddress return false. Skapar bara en prototyp där. Jag vill egentligen bara få igång det nu. Och mitt första mål det är att skriva ut någonting. Innan jag skrivit ut något finns det ingen anledning att liksom ta all den här koden för att skapa ordern och så vidare. Okej, okay, OrderProducts-kontrollen ska ha en variabel som heter order. Tittar vi i den. Vad ska den ordern vara? Jo, det är antagligen den ordern vi sitter och arbetar med. Vi har ingen klass som heter order än. Och jag tänker mig att det här är den ordern som på något sätt vi håller på att skapa. Nu är det någonting som dyker upp i huvudet. To do. Ska du inte blanda svenska och engelska, va? Hur ska den här sparas? Är min fundering. Medan jag håller på att bygga en order, var ska den ligga från någonstans? Kanske inte behöver bry mig om det just nu. Jag bara skapar ett nytt objekt varje HTTP request. Den kanske kan ligga i sessionen tills vi sparar den på fil när den väl skapas. Eventuellt skulle jag kunna ha den i databasen för att kunna hålla reda på hur många ofullständiga ordrar finns det och så vidare. Ja, vi har ingen sån klass. Require once. Order.php. Del av modellen. Spara det. Order ska ha en metod som heter hasAddress. Public function has address return false. Innan jag kan sätta adressen till något värde så finns det ingen anledning att skriva in den. Okej, nu börjar vi komma till intressantare saker här nu. Nu börjar den be om de sakerna som genererar ut data. Order view get address form. Vill den ha nu. Public function get address form. Gör någon form av placeholder här också. Så att det syns att det verkligen är den här koden som
körs och kommer ut. Order view, get complete order button. Aha. Då undrar jag vad det är för någonting. Får läsa koden. Ja, tydligen så tyckte jag att i slutet av adressformuläret så ska det finnas någon form av är du färdig med den här ordern nu? Och den, om jag nu inte har glömt bort det, den kollar vi här ute i Application Controller. Så User has completed order hör ihop med den här. Public function då väljer jag att flytta den funktionen som hör ihop med den lite närmare den för att liksom parvis gradera de här två metoderna hör ihop. Jag gör en placeholder här också. Inte leda någonstans. Okej, okay, HTML application line 55. Den HTML:en här i den metoden som jag anropade tar jag inte emot. Så ser ni det? Så när jag skapade den privata metoden så glömde jag bort returvärdet. Och här nere så har jag inte heller returnerat den. Ja. Nu ser vi att okej, okay, det här känns ju inte riktigt rätt. Vi ser kartan. Vi kan fortfarande hantera kartan. Klickar jag på gå till kassan så ser jag adressformuläret. Jag ser den här complete order-knappen. Men jag har kvar den här gå till kassan grejen och eventuellt, jag vet inte riktigt, jag skulle försöka kunna tänka mig att när jag klickar på de där knapparna där att jag skulle kunna få redigera min kart. Men egentligen skulle jag nog vilja se någon form av statisk view av kartan. Så. Om vi går till vår order products så har vi den här cart view, get cart html och frågan är om vi inte då skulle ha två metoder, en som heter get cart html och en som heter get editable cart eller någonting sånt där. Och i det här fallet så behöver jag inte ha den här knappen komma ut och jag behöver inte ha de här plus- och minustecknen och så vidare. Så get fixed cart.html kallar vi den då. Så går vi till vyn. Skapar en sån public function get fixed cart.html. Och min första reaktion det är väl egentligen att upp och ner. Där. Så tar vi bara bort allting som inte vill ha. Checkouten behöver vi inte ha. Hela hanteringen för meddelanden. Ingen anledning att ha eftersom jag inte förändrar den här kartan. Buttons kan jag skippa. Då behöver jag inte ha de där länkarna. Gå till kassan. Någonting tog jag bort för mycket. 63 checkout.
Ja. Ja. Löser kundens krav på, jag vet inte hur lång tid det tog, 2 minuter, 1,5. Så bara, men jag vill inte se de där grejerna. Vad ska jag skriva? To do. Remove duplications. Jag har introducerat dupliceringar. Just nu så bara, men jag vill arbeta med andra saker. Men jag skriver en to do nu som berättar för mig att ja, det här är faktiskt en del av koden som luktar illa. Så jag måste fixa det här. Lägger den i dokumentationen där. Och det kanske är på något sätt den här biten som är den värsta delen att vi duplicerar. Jag vet inte, alla de där grejerna. Och det kanske är så att säga att de här sakerna skulle finnas i någon egen klass, kanske till och med. Någon visual product eller en product view som innehåller det som behövs för att kunna visualisera en produkt på det här sättet och på det andra sättet med knappar och grejer. Okej. Okay. Order view. Complete order. HRF. Lika med fnutt. Complete order. Kanske. Vi pratade innan om att vi vill undvika strängberoenden. Så innehållet i den vill jag ha här. Self. :: complete button där. User has completed order is set. Det kommer ligga i get. Och jag kan skriva det där utan några strängberoenden då. Spara det. Någon som har förutspått problemet som vi har här nu. Laddar om den här. Complete order, jag klickar på den. Här uppe står det i create order nu, va? Jag hamnar i complete order, men vad hände? Jag hamnar plötsligt i mitt andra användningsfall, va? Så nu är det. Så, och då kommer jag inte till den här koden som inte är skriven än. Vi ska se här nu. Order products. Ja, jag kommer inte kunna köra den ändå eftersom jag har det här adressformuläret och det som måste fyllas i. Så jag kan vänta en stund med den problematiken. Men ett problem som vi har, det är att i application här ute, i dess do application, så kollar vi med cart view och frågar den user creates order, och bara om cart view säger det så hanterar jag order. Och hur fungerar den här user creates order? Cart view. User creates order. Jo, då ska det ligga create order i URL:en. Vilket var den här prylen. Så att den korrekta URL:en för en complete order blir create order and complete order. Så att på något sätt så måste jag skapa den URL:en som innehåller båda de här sakerna för att kunna navigera mig där till rätt plats. För att i application så kollar jag på create order via den här vyn och eller via cart view, och sedan så i min order controller så kollar jag på complete order. Det här kallas ju för routing.
att jag routar, beroende på vad som står uppe i URL:en, så routar jag min väg ner i applikationen. Och jag kan ha vissa regler som hör till routingen. Till exempel så säger jag att du kan inte ens gå till skapa order om du inte har en produkt i din varukorg. Och du kan inte ens färdigställa ditt köp av produkter om du inte har en adress färdigfylld. Så, men vi väntar lite med det där problemet. Vi skulle kunna skriva en to-do i order view här nere. Och så att vi inte tappar bort det. To-do must add create, vad kallade vi den? Create order to the URL. Ja, tänker någon. Varför gör han inte bara så här då? För att det är då ett strängberoende till min cart view. Då finns det så här. Antingen måste den här klassen känna till cart view. För att kunna fråga CartView, hur går jag till, hur skapar jag en order? Det är det ena alternativet. Eller så måste vi flytta funktionaliteten från CartView, kanske till den här klassen, så att den här klassen håller reda på om jag håller på med vyer. Eller så flyttar jag funktionaliteten från CartView och eventuellt den här funktionaliteten till kanske min Navigation View. Och låter den routa. Låter den berätta vilket användningsfall det är som finns, som är igång. Så. Okej. Applikationen kommer växa. Och vi kommer ha många användningsfall. Och de kommer ha komplexa beroenden. Vilket betyder att ifrån min application så skulle jag vilja egentligen göra den här kollen då. Om användaren är i det ena och sen vill jag stiga ner in i ett annat användningsfall och så vill jag göra en annan routing där inne. Och det fallet har vi ju nu. Va? Och då skulle vi faktiskt kunna ha en klass som känner till de här grejerna och jag skulle kalla den för navigation. Så. Då är frågan om vi har någon navigation någonstans. Något objekt av den. Det verkar inte som att vi har den i kartan. Application. Använder vi kanske bara i product list eller någonting sånt där. När vi hade en redirect här för mig. Tittar vi i navigation nu så har den bara en hantering av reload to front page. Så, ja men vi tar bara flyttar saker dit och sen ser vi till att få det fungera efter det. User creates order, den flyttar vi nu till navigation. Det betyder att den här checkout-prylen här behöver vi använda Navigation View nu för att kunna skapa den URL:en. Så, checkout lika med. Och nu, jag kollade nyss ifall vi hade något objekt av Navigation i min cart view. Det hade jag inte. Så hittade jag på att det finns ett där då. This Navigation View. Och så ber vi Navigation View om de här prylarna då. Get checkout link. Um,
Och det gör vi bara ifall vi har dem där. Annars behöver jag inte ha någon checkout-link. Och den där koden, det är det som ska flyttas till Navigation View nu i den här Get Checkout-link. Public function Get Checkout Link. Return. Så. Hur undviker vi beroendet mellan Navigation View och Cart? Får jag frågan. Ja, vi ska gå tillbaka till Cart nu. Och den behöver ha en sån här Navigation View. Och jag säger nu att, alltså i och med att jag tog beslutet här, så säger jag att det finns ett beroende mellan Cart till Navigation View. Carten måste alltså bestå av eller ha en Navigation View för att kunna fungera. Så jag undviker inte det beroendet. Jag skulle kunna undvika det genom att skjuta in till exempel bara den här länken in i Cart View. This Navigation View. Jag har fan att vi har en navigeringsby någon annanstans, så att jag skjuter in den med dependency injection. Navigation. Spara den där. Titta på utdatat. Och då får jag felmeddelandet som leder mig rätt. Till konstruktorn så måste man skicka med navigation. Den anropas i application på rad 28. Det vill säga här. This navigation view. En sån har vi tydligen inte. Okej. Den navigation view. Jag får med att jag har skapat en sån tidigare någonstans. Find in files brukar vara ganska bra till sånt där. Kan det vara i byproducts controller? Ja, titta, där fanns den ju. I byproducts controller har vi den. Och där verkar jag skapa den instansen också. Men eftersom jag nu har den här objektmodellen i huvudet. Den kommer ihåg det att objekten hängde ihop. Och här nu så finns det, skapar jag en navigation view i min byproducts. Och för säkerhets skull skulle jag vilja att det är samma objekt i den andra då. Så skjuter jag in den här också. Så får den som skapar byproducts controller ansvaret. Så. Istället för att köra new där då. Navigation view. Lägger till en parameter till här. Nej, inte alls. View. Fel sak kopierad. Den ska vi ha. Där. Den anropas i applications konstruktor någonstans, byproducts. Vi måste alltså skicka med navigation view här ute. Där, och det var ju precis där vi ville skapa navigation view där, så att det kanske inte är så dumt ställe här att initiera den på. This navigation view, lika med new view navigation.
Okej. Så navigation view skapas nu här ute. Skickas in med dependency injection, samma objekt, in i cart viewn. Skickas in i samma objekt, in i product list controller. Någonstans nere i order products kommer jag säkert behöva den också. Skrev jag fel nu? Byproducts construct application rad 40. Product list controller. Nu var jag kanske för snabb här nu. Byproducts navigation view nummer 3 där. Model cart navigation view. Byproducts tar produktlistan, karten och navigation view. Varför skickar jag med så mycket grejer runt i den? Jag har någonstans kopierat för mycket saker kanske. Vem vet? Är det 4 parametrar? Det är någonstans jag inte har sparat kanske. Byproducts controller. Kart, jag skickade med. Så jag tycker att det borde se ut så, i alla fall enligt den. Ja, vänta nu, det här är en annan, ett annat fel med delen, va? Cart construct must be an det är fel klass där. Cart tar cart, product list och navigation view. Cart, product list, navigation view. Det är nog dags för en paus, va? Tror jag. Vi tar några minuters paus. Thank you.